Vi måste göra något, Håkan. Ska vi se om vi kan kasta upp oss i ledning. Abborrfemman 2020 presenteras av Humminbird, premium ekolod för sportfiskaren. Svedea, båtförsäkringen för dig som älskar sportfiske. Dart, störst på småplock. One Boat Network tar ditt fiske till nästa nivå. Leech, störst inom polariserande glasögon för sportfiskare. Ram Mounts, mångsidig montering av det du vill ha nära dig. Minn Koda, ledande på elmotorer sedan 1934. Och av Sportfiskarna, stöd sportfiskarnas arbete för hållbart fiske i friska vatten för alla. Mina damer och herrar, varmt välkomna tillbaka till Abborrfemman. Dag 2 är här och idag ställs butikerna inför helt nya utmaningar, både när det gäller utmanare och vatten. För idag måste teamen ställa om och visa vad de går för på en insjö. Dag 2 och utmanarteamet har fyllts på med nya och fräscha krafter. Stefan, Adam, varmt välkomna till Abborrfemman. Det här är er första säsong. Hur känns det? Spännande, faktiskt. Ja, men det är alltid kul. Alltid kul att tävla. Du har ju varit ute och loggat sjön lite grann och krattat. Ja, jag kom igår så att jag var ute i 3 timmar och bara för att reka, se hur sjöns karaktär såg ut och sådär. Så att, ja, men det ska bli spännande. Det kommer bli djupt fiske, tror jag. Er lott följer på att fiska insjö. Känner ni er självsäkra på att framförallt ta er an våra eminenta butiker? För 3 dagar sedan så hade jag sagt nej. Nu, jajamän. Ja, men det är Adam, han fiskar mycket abborre i alla olika miljöer. Så att jag är rätt bekväm med den här killen. Helt klart. Och sen så ska jag göra mitt bästa. Ja, men det kommer bli kul. Det kommer bli spännande. Jag hoppas att du gör ditt bästa. Ja, det gör jag alltid, vet du. Jajamän. Ska jag se några riktiga jävla mothugg så är det trumman jag ska kolla på. Herregud, alltså det är 45 centimeters enhektosabborrar som kommer upp. Underbart. Jag kommer inte att säga skitfiske, jag gör aldrig det. Utan jag säger ha en grym dag där ute, ha roligt där ute. Och glöm däremot inte bort att det är ett visst ansvar som vilar på era axlar nu när ni har tagit över stafettpinnen från Albin och Viktor. Ja, och det måste jag säga att det gjorde de jäkligt bra i år. Alltså. Ja, jag hörde de vann. Ja, de bara... Ja, men de är duktiga. Man vet hur man ska dra en slipstrån. Men ni ska kolla in oss. Vi har några S i rockarmen. Rock i S-armen. Ja, det ska bli ruggigt kul. Vi syns där ute på sjön och tävla mot de här 5 butikerna. Ja, det är en ny grej. Det blir spännande. Spännande! Ja. Ja. Välkomna in i tävlingen Truman och Adam. Vi ska ta och höra vad butikerna har att säga inför dag 2.
Ja, det var ju en schysst dag 1. Det var precis som jag sa innan. De andra kunde vi strunta i. Så var det ju bara utmanare. Vi placerade oss på en andra plats. Ja. Och sen går du ju och snaskar. På sista kastet. Men nu har vi ju en helt annan utmaning, tror jag. Denna sjön hyser ju ändå stora borrar. Ja. Där går ju rykten om 2 kilos borrar ju. Ja. Kräftätare. Ja. Och sen de vi ska möta, det är ju 2 riktiga fiskeprofiler. Adam Orre, Orre Borre och Stefan Trumstedt, Trumman. Ja, det blir en riktigt tuff nöt att knäcka, tycker jag. Ja. Men vad fan, det är väl bara att köra. Ja, det är ju vad som helst. Det är inte på instinkterna, jag har ju röstarna i båten. Ja, och jag rider röda. Ja, hovmästare. Ja, det är inte riktigt våran grej just den här sjön. Nej, jag tror det här kommer bli svårt för oss. Jag tror vi får det svårt, men det gäller ju om att hitta fisken och det är klart. Hittar man den, då kan man ju ha ett fantastiskt fiske. Vi har inte så mycket information om den här insjön och har fiskat där väldigt, väldigt lite, som vi känner som ganska tveksamma till att det. Men samtidigt så är det så med insjöarna, kan man hitta ett bra stim, då kan man få både många och faktiskt också väldigt stora fiskar. Idag har jag, för mig är det ingen tving, idag är det Håkan och Jonas, det här är deras typen av fiske. Håkan kommer att krossa idag, han blir riktigt giftig, tror jag, det är bara så det. Men vi ska ge dem en match, ska göra vårt absolut bästa och se om vi kan hitta dem. Ja, en dag avklarad. En schysst förmiddag gjorde vi, kändes riktigt bra. En eftermiddag som, vi säger inget mer om den. Vi stryker den bara, nu går vi vidare. Dag 2, CVC, Adam och Trumman. Vi ska ge dem och alla andra en match. Vi kom ändå i mitten efter dag 1, så vi har alla chanser. Det är ju mer likt våra hemmavatten och på förhand så kändes det jättebra. Vi har rekat lite grann. Och det känns väl lite mer tveksamt efter det kanske. Det är ingen av oss som får jättemycket med kräftfiske, vilket verkar vara det dominerande i den här sjön. 80% av deras föda verkar det så. Ja, det känns så. Så ja, men det är något vi ska kunna behärska. Vi ska knäcka det. Ja. Det är dag 2 då och gårdagen då vi fiskade ute i skärgården, den gick ju inte riktigt som vi hade tänkt. Nej. Det positiva det är väl att vi har upplevt bakom oss. Exakt. Det känns ju bra. Delmål 1. Nej, men de får gärna hålla sig bakom oss. Nu ska vi fiska sjö idag. Det ska bli fantastiskt kul. Det är sjöar är Johans favorit. Liksom. Skärgården, då börjar det skaka lite på abborrfisket. Men, så jag känner mig trygg. Jag kommer bara smacka på. Jaha du Håkan, idag är det dags för sjöfisket. Det gick ju inte så jäkla bra för oss igår. Vi kom totalt klappsist. Men sjön nu som vi ska fiska i. Nu glömde du en sak, Jonas. Ja. Det var att säga att igår var det ett krondebacle av sällan skådat slag. Det var det faktiskt. Det du hänvisar till sen, det är som sagt sjöfiske. Ja. Vi måste vända det här nu. Det måste vi göra. Vi måste ha bra resultat idag. Och kan vi sjöfiske? Ja, det kan vi. Det kan vi. Det är det vi gör. Och det här kommer bli en riktigt rafflande uppgörelse i dag 2. Så häng på! Häng på. Nu ska vi krossa.
teamen är taggade och på väg ut till sina första spots. Vi tar och kollar hur alla ligger till nu innan de börjar fiska. Och som vi kan se från förra episodens scoreboard så är det alltså utmanarteamet som leder. Coolt! Testa här. Häftigt! Ja! Ja, okej, de körde där på kanten då. Ja, det är bra. Ja, det här ska bli jävligt coolt. Starten har gått precis och Vi är på första spotten. vi är på första spotten. Vi ligger och söker av ett sund här. De flesta andra lagen har dragit vidare norröver har vi sett. Håkan stannade och han hade fått bra fisk på reket. Ja, han kan de här vattnen. Han stannar inte så långt innan oss här så att han har också hittat fisk i det här området uppenbarligen. Så ja, nu, vi är jävligt laddade nu. Vi behöver en bra poäng idag efter hur eftermiddagen gick i förra avsnittet. Så ja, nu ska vi köra. Idag fiskar vi en spännande sjö som jag tyvärr måste erkänna vi vet absolut ingenting om. Vi har bara varit några få timmar och ja, det är väldigt lite vi vet om den här sjön. Det är väldigt mycket struktur, det är väldigt mycket fisk. Så vi kommer att bruka vår tid på att leta rätt struktur och fiska av dem. Vi kommer att fiska ganska mycket med lite jerkbait och framförallt rattlebait. Astrovite kommer att bli förmodligen en dem som vi kommer att leverera mycket fisk idag. Och sen kommer det diverse jiggar, pig. De här har vi haft hyfsat fiske på, de här kräftorna. Det är ju mycket kräftor i sjön. Ja. Det är en ganska djup klarvattenssjö och det är mycket stenigt sånt. Så vi kommer köra mycket efter strukturer, försöka hitta någonting där det finns, eller där vi tror det finns kräftor i alla fall, för de käkar ju mycket sånt i den här sjön. Japp. Så det blir väl, första stället här går ut som en liten grundås där det är lite stenar på, så vi ska se. Det borde finnas några här i alla fall. Det satsar vi på. Då får vi se. Vi har kommit till första platsen. Vi kör ganska nära där vi startade och alla andra båtar åker norrut i sjön. Så att vi blir nog ganska ensamma här till en början, vilket känns bra. Så då hinner vi fiska av de här områdena vi har tänkt fiska. Nu kör vi! Samtliga team är på sin första plats och inväntar startskottet. Stefan, du får äran att trumma igång episod 3. Det här ljuset, vilket jävla ljus det är. Oj. Ja, vänta! Okej, nu kör vi. Nu kör vi. Vad har vi här? 7,5. Stenarna till vänster. Jävla direkt, vet du. Fina här ute till höger, vet du. Riktigt fina ekon. Så jäkla för. Direkt alltså. Ja. Vampire. Det här är ju ett helt nytt koncept för mig. Det är lite kul faktiskt att få utmana sina egna kunder och 5 bra butiker som vet vad de pysslar med. Där hade vi någonting. Jajamän. Kom igen nu då. Kolla här, titta på SI:n. Jag ser. Ja. Det är det som är så jäkla coolt med Mega. Vilka biggins alltså. Det där. Men de är precis på båda sidorna nu. Det måste ju damma i nu alltså. Shit. Vår första spot. Vi har fiskat, eller jag ska säga, har fiskat en hel del spots här i den här sjön nu under de här 3 dagarna som jag varit nere och rekat över en helg. Så jag hade med mig en polare och vi körde runt och bara loggade och testade, och jag tror första halva dagen så fick vi, jag tror vi inte fick en abborre över 1 hekto. Och sen så började vi hitta lite genvägar till vad man skulle göra. Det var liksom ganska djupt, 7-8 meter. Vi hade legat fiskat grundare och de hade varit fiska på sådana ställen som man tänker att det ska vara bra på i en sån här sjö den här tiden på året. Men det är ganska varmt i vattnet, så de står ändå ganska
utspritt och de rör sig mycket. Går efter de här stora löjstimmen. Så att jag var ju inställd på mera kanske en kräftbaserad diet i sådant här vatten. Vi fick ju på kräftan, ja visst. Men det skulle varit sommartid så skulle man ju fiska mera på själva stenstrukturen, mera på grynnorna. Men så nu har vi då, om man kollar på SIn här, där har vi till att börja med så är det ju betesfisk längs med den här kanten, 7-meterskanten. Till vänster om oss är det kanske 3 meter uppe på stenröse. Och utåt här mot andra sidan sjön, där är det, ja, det drar man ju ner till 20-25 meter. Så att det är en fin kant att ligga på. Så vi hoppas ju att de är någorlunda. Men vi märkte det igår också. Jag menar, abborren är ju nyfiken av sig. Får man bara på ett par stycken alltså, ja, då väcker det deras, alltså då börjar det nappa mer. Så är det ju. Ja, vi hade ju en dryga 9 hektos igår. Och ett par på 7. Ja. Och när vi drog den här på 9 hekto, jag drillade upp den, när kom vi i båten, då kom en lika stor och försökte liksom sno jiggen i munnen på den, precis vid båtkanten. Hade trumman haft sitt bete vid båtkanten så hade han fått den. De liksom går in i en slags feeding frenzy, de bara ska ta. Det trumman, det är stor fisk här. Ja. Vi ska bara få dem att kicka igång. Ja, idag kör vi med Lizard X-spöna som Adam Arre som är med och tävlar faktiskt har designat. Det är riktigt fina klingor där. Med lite olika kastvikter. Stefan kör med en 20-grammare och jag kör med en 30-grammare. Samtidigt så finns det ett par multispön som vi kommer att köra mycket med också. Men det är en ganska så snabb aktion i klingan, men har en lite mer förlåtande topp. En riktigt skön. Och tillsammans med Shimano-utrustningen och Strikewire Flash Braid. En grym lina som skär bra i vattnet. Så det är en skön kombo. Kommer bli bra där. Idag kommer det bli mycket förflyttningar. Vi kommer ta en 10-20 kast på var ställe. Sen åka runt, leta efter strukturer, lite stenigt längs kanter och sånt. Och sen bara kasta. Vi har ganska dålig koll på sjön. Rättare sagt, vi har ingen koll alls. Så det kommer bli att leta mycket tills vi hittar lite fisk. Så det är bara gneta på. Ja, vi är väldigt osäkra idag, får jag nog säga. Det är, man känner ingen större press. Alltså du vet, en sån här megasjö djup, det existerar inte i honungslandet Skåne. Så vi får... där finns ju på Inside Genesis lite plottrat. Så vi får kika liksom i mobiltelefonen och säger ungefär var vi kan tänkas fiska. Om vi inte har missförstått allting helt fel så är det ju lite kanter och grunor precis som allting annat när man fiskar abborre i sjöar. Så just nu fiskar vi på en liten kant. Här är 6 meter djupt. Här fick vi fisk på när vi räkar. Och även lite längre ut här. Här är löja som plaskar ytan. Jag hade något litet småpet. Problemet är att här är mängder med abborre vad man har förstått. Men det gäller liksom att hitta de här stora individerna. Och här är ju stor fisk. De har ju fångat 2 kilos abborre här. Och det är en sån riktig kräftsjö. Men jag vet inte, men så här mycket löja så kör vi då kör jag som en piglet shad. Det var väl det vi fiskade. Ja, vi fick ju fisk, men jag fick på en krabba eller en sån kräfta också. Våran första spot hittar vi ingen fisk på, så nu måste vi åka runt och leta lite större fiskar. Större individer som vi kan prickkasta på nästan. Vi måste hitta större individer som sagt. Så nu åker vi runt och letar med vårt Humminbird Solix. Och alltså vi litar ju på våra grejer. I det här sjöfisket är det här liksom när man fiskar på frisimmande abborrar som ofta går i pelagialerna, alltså mellan botten och vattnet. De kan dyka upp lite var som helst. Men just i sådana här vatten då är side-imagen, alltså det här sidoseende ekolodet är våran, man kan säga det är nyckeln till framgång i det här fisket ofta. Man ser stim, man ser abborrar och man ser ju naturligtvis även brax och annan fisk också. Men de stora abborrarna står ofta i 10-15 stycken, ganska koncentrerat. Och de framträder som tjocka
vita streck eller som runda täta vita prickar. Liksom. Men det som händer om man tittar mycket efter det är även de skuggorna de ger. Och det här instrumentet är så bra så ofta kan man få nästan en detaljåtergivning av en abborre eller en gädda med fenor och allting då. Och då vet man ju att man liksom ligger rätt. Här inne är det lite fisk. Ja, där står det. Precis inne vid stenarna. Men testa. Pröva på dem du. Det var ju de jag kastade efter förut. Yep. Där ute står det en lite större individ med. Ja. Nu stannar vi här. Så får vi se. Vi hittar lite. Vi kan visa det här. Här inne har vi då en tät vitpix. Så här står det någon stor fisk. Och oftast kan de här jättestora abborrarna som vi är ute efter, alltså 1 kilo plus, vara en del av dem solitära också. Så att de står bara 1 eller 2 ihop. Så det är värt att kasta på en sån där. Det kan vara våran kickefisk idag. Ja. Så vi får vara noggranna. Det är nyckeln. Ja. Ja, jag ska bara få påven. Han är nog godkänd kanske. Jag vet inte. Jo, jag tror han är godkänd. Han är godkänd. Den är godkänd. Gött. Första firren. En piglet 10 cm. Och den här på med en 18 gram skalle. Fina skallar, onekrokar. Top notch. Eller vad säger du Jonas? Ja, de är fina. Jag stack mig på en förut så det pissar blod i tummen. Men jag var bara emot lite grann. Jaha. Nu väger vi. Ja. Det är nollat och klart. 0,41. Bra. 410 gram. Alltid något. Där får du. Det här känns mer hemma det här fisket. Lite Värmlandsstuk över det och vi vet ju att det finns väldigt grova abborre här så att de har ju fått på över 2 kilo. Ja, det säger så. Ryktet säger det. Ja, men det är lite som Carl säger, det är lite mer likt våra hemmavatten så det känns väl bra, men samtidigt märkte vi direkt när vi rekade här att det har likheter, men det är inte exakt samma. Jävlar! Det var det en. Vad vi har märkt så verkar det, alltså det är kräftor de äter här, punkt. Mycket av vattnen jag fiskar hemma i Värmland, då är det mört eller löja som är basfödan. Fisken rör sig och beter sig lite annorlunda än de verkar göra här. Men där sitter det en bra... Nej, en pytte. Pytte, ja. Det är en fisk i alla fall. Det är fisk här. Jävla skillnad på färg på dem jämfört med de som vi fick igår. Ja. Ingen färg nästan alls. En grym skillnad. Dropshot. Finns det en så finns det större. Okej. Eftersom vi nu fiskar i sjö så har ju Johan en jättefördel eftersom han är sjövan. Lägg av. Nej, men skämt åsido. Sjö känns mer, det är lättare liksom att hitta fisken. Kusten är tuff. Det såg vi igår. Giganten hittade en fining, men... Ja, det var ju riktigt tufft. Nu då. Det var en liten plutt. En liten. Första fisken. Liten men god. Vi har valt den här platsen för att vi har sett att den har hållit bra med fisk. Det har varit här förut. Och vi har helt enkelt fått fiske. Det ligger en hel del stenar efter den här kanten som gör att fisken står och gömmer sig där. Och vi ser en hel del på lodet också. De verkar inte vara på bettet idag, känns det som. Vi hade ju fått fisk nu om de hade stått här. Japp. Det står ju ingenting här. Ja. Det står ju ingenting här. Vi skiter i det här. New spot. Nu byter vi plats för att platsen där vi har haft mycket fisk sist håller fan inte en fisk nu. Så att vi gör en kort förflyttning inom samma område och kikar om vi hittar något på den ytan.
Ja, det gäller att anpassa sig i sådana här situationer och försöka få den där otroligt viktiga feelingen. Nej, gädda. Jävlar. Det var en gädda. Jag tror det. Det var tvärtungt. Eller en giant perch. Ja, det var bra att klippa den där alltså. Får testa att skicka in ett jerkbait på det här grundarna. Grundar för fan 6 meter. Man har fan varit med om värre. Jag är helt övertygad om att de större fiskarna kan jaga pelagiskt här. Det är så varmt i vattnet fortfarande. Det är inget snack. Lars Runar. Ja, jag har ju bara fiskat den här sjön i 3 timmar, men det känns ju som att det är 1 miljon såna här där! Starta! Nej, den lossnade. Jäklar. Det är 1 miljon småabborre och sen är det... Alltså var vi än var igår så hade vi massor med pill och sen när man väl krokar dem då var de lika stora som jiggen. Liksom. Men ska vi glida ner då så att vi kommer på... Om du kollar på min loggning då är det liksom, det går ju upp som en topp framför oss här. Ser du? Ja, just det. Ja, vi skulle kunna fiska ner dit. Eller våra kast landar ju typ mer eller mindre där. Ja, inte riktigt än. Nej. Där satt han. Ja, den här är sjukt liten. Det är en sån här liten igen. Nej, den är inte sjukt liten, men den är en abborre. Det är kanske en för the scoreboard. Hejo! Det är en riktig abborre. Den här är väl typ 30 kanske. 420 gram. Pig craw. Go back at it. Kul att den första abborren för dagen kom på en kräftjigg. Bara drog den över botten. Jag kände inte ens hugget. Den var liksom bara, jag kände bara att det liksom var något som hängde på. Snyggt Abbe! Va? Adam! Abbe var igår. Adde. Nej, det var typ samma size. Men den här var lite mer väsen i liksom. 440. Så 400 blank. Ja, det är dvärgfest. Det var en 400-grammare. Knallröda fenor. Luktar lite kräftspad där i också. Kul! Vi har fått 2 på kräftan. Bra. More to come. Ja! Den är så liten. Fisk? Ja, men den är ju fan mikrob. Om det inte är en gren. Nej, det är en fisk. Eine klein. Kastar du in på mollen? Ja, den är ju godkänd. Ish. Det är ju en fisk i alla fall. Hej och. Det var ingen bjässe var det inte, men den första fisk, så det känns alltid bra. Snäsk! Ja, där snaskar lögnen, men det här är också en bebisnask. Det var också en bebis. Ja, det är fortfarande godkänd. Nej, den är inte godkänd. Den här kan inte väga. Piglet chat. Första lilla saken, 0,38. Ingen bjässe som förhoppningsvis inte kommer vara kvar på papper i slutet på dagen. Men en fisk. Hej då. Frukosten är serverad. Här har vi smörgåsbord. Här kan man bara välja bland alla godbitarna här. Från CVC-sortimentet. Piglet, craw, klassiska piglet, gunslinger till dropshot. Och de står lite djupare här på morgonen. Det är lite för tidigt för crankarna än. Så jag startar nog upp med en mycket betesfisk. Så den här ser det ut som en liten loja. Så, eller den här också är otroligt fin. Jag börjar med den här. Den här så nice ut. Det är guldfläcks i magen. Den var mycket trevlig. Där snaskar det. Det är bättre. Det måste det vara ju. Ja, om det inte är en gädda så den känns rätt tung, eller en gös. Ja, det känns mycket märkligt detta. Det är kanske en 4 kilos abborre.
Ja, men det är ju en abborre så fan. Ja, då är det fan. Då är det världsrekord alltså. Då kan du kroka på odjuret i sjön. Ja, kan man så. Ja, jävlar! Kommer här. Ja, fan det är en fin gädda. Oj! Nu har kommit långt med gäddfemman. Ja, den kan nog fan vara 87. Fin gädda. Så. Alltså den var ju så jävla tung. Ja, den var för tung. Men precis först i början där så kom den med rätt snällt. Så... Stor eller liten? Skiter björnen i skogen. Vad är det? Det vet jag inte. Du vill alltså ha en stor? Det vill jag. Ja. Då får du en... Nej, kolla. Man har ju det här fantastiska tacklebordet från Ram Mounts. Fungerar även som ett litet trevligt bord och hälla upp kaffe på. Jag såg en stor fyr under båten, men det är dirda. Nej, det kan nog vara lite bättre fiskar där nere då. Jag kan få dem, men han är rätt kass idag. Kass? Vi ska se. Där då? Det är ju små dirdar där nere. Nu högg det. Jaha. Det är nästan som att det är som små löjor där nere som håller på. Där, jävlar vad det högg. Ser ut som det är massa fisk här inne också bland strukturen. Nej, now it's the Truman Show. Det gick alltså inte bra där uppe. Nej, de vill fika på våra ställen och jag vill dem. Glöm det då, glöm det. Den här höjer oss, Eller vi har ju... Oj. Ja, men ta det lugnt. Härligt. Bra Jonas. Gött. Den här höjer oss, vi har fått en fisk. Skit eller vad fan händer? 550. Tiltan. 550 gram. Gött. Bra. Ja, den här lilla gynnaren, eller ganska fina gynnaren, högg på en liten piglet tjäd. Färgen vet jag inte vad den är. Svart rygg och vit mage. Riktigt fin. Riktigt nice. Men vi måste ta ännu större nu för att ha någon chans i det här. Vi måste ha en riktig kickefisk, Håkan. CVC fick fisk. Trumman fick en. Kolla vad glad han är. Oj. Yes. Tar vi en till. Ja. Litet eller stort? Lite Knappa bättre. lite. Den var godkänd. Ja, det är. Det är ingen jätte, men den är en godkänd fisk. Bra, de är här. Nu ska vi ta dem ännu större. 0,48. En startfisk. En startfisk. Så. Gott. Ja, det är ju lite annorlunda fiske mot igår i alla fall. Det är helt annorlunda än mot igår. Nästan som att fiska en annan art när man står och fiskar så här djupt. Jag flyttar oss lite här nu igen. Vi ligger och söker av en stenkant i ett sund. Vi har massa småöar på ena sidan. Vi har en stor ö på andra sidan. Och det är ett sund här igenom. Ja, ganska jämndjup ränna, men på sidorna här så blir det lite stenkullar och grynner och det är de vi ligger och söker av nu. Och vi flyttar oss 5 meter i taget bara, kastar, flyttar 5 meter, kastar och försöker hitta fiskarna som står runt de här små stenpartierna. Och det ser vi, det står fisk. Inte många, men en och annan med jämna mellanrum. Och det är så vi har hittat den. Nu har du sten. Så nu ska dina kräftor funka. Nu ska kräftorna funka här. Får vi se. Ser du vad jag sa? Bra Johan. Nej, den släppte. Ja, ner med han igen. Det är jättemycket. Sjukt.
Den var fin. Snyggt. Lägg, kör igen. Kör du. Ja. Jag måste bara byta. Jävlar vilken kräftfirra alltså. Johan uppmärksammade att vi hade lite ekon under båten. Så jag tog på mig handskarna och släppte ner och så tog det tvärstopp direkt. Smackade den här på. Tappade en först faktiskt. Så nu ska vi väga den här lilla busen. 950. Cool. Jävligt bra. Ah. Bra att du inte var så tjurig. Ja, jag droppshot på. Nej, men jag höll på att ta på mig handskarna. Jag kunde liksom inte ens göra ett mottur. Jag gjorde så här. Så gjorde jag mottur på första. Johan, berätta för tittarna varför du stannade just på denna platsen. Ja, det är ju... Jag vet inte vad jag får säga. Jag hittade lite fisk för det första på ekolodet. Sen har vi ju strukturen. Det går ju upp mot 6 meter här mot kanten. Och det blir som en djup, en brant helt enkelt ner. Och där verkar det stå en hel del fisk. Så det var därför. Och så att vi såg fisken såklart. Vi såg att det var bättre ekon på ekolodet. Bra lokaliserat och ett typexempel på hur man använder sin elektronik på bästa vis. Vi tar en snabb koll på ställningen där vi ser att det går trögt för teamen, men Jiggars 950 grams borre vittnar ändå om att potentialen finns här och det är upp till var och en att knäcka koden. Vi ska ta vårt jävla spot här bredvid dem. Det var ju här vi fick fisk ju, ser du? Alltså det här stället är ju en typ ungefär som det förra. Stort flak med sten längre in. Men här ute på den här 8-9 meters kanten. Här går de ju liksom och patrullerar. Håkan, här kommer konkurrensen. Där satt den. Liten va? Ja. Det är en liten rackare. Ja, du vet, alltså de vi hade igår här, det var ju bara stort. 2 jävla sparkar liksom. Oj, du den där var fan inte skitliten. Nej, men det var inte som de igår. Men... Nej. Första fisken. Trumman! Den här sög in pigleten ordentligt alltså. Coolt. 380. Ja. 380 kan vi sätta på den. Ja, för det är 400 gram som fan jävligt tjompigt ut. Fin liten borre. Så. Väldigt kinkiga idag. Väldigt kinkiga. Alltså jag bara fiskar hem sakta. Och jag har märkt det, de huggen jag har fått, det har inte varit att man har snabba, utan bara dra lite försiktigt, lyfta sakta, då kommer hugget. Så de är inte i stöten. Men det gör det ännu intressantare. Där. Bra. Ja, den där är bättre. Uff. Oj. Hot or not? Ja, det är det. Det är en större. Yes! Kolla, kräktes upp en kräfta. Ja, kolla. Shit, vad coolt. Kolla kräftan. Alltså, kolla förhållanden med kräftan och betet. Jag kan säga, den här kräftan gick ju i svalget. På den här abborren. Alltså, man behöver inte vara rädd för att gå upp i storlek och testa typ som Pig Craw. 530. 520. Ja, det är 520. Det är alltid roligt när man får abborrens diet bekräftad. Har du? Ja. En bättre eller? Nej. En sniper. Nej, ingen hår. Är du säker? Ja, för helvete, jag är säker. Okej. Jag har fångat sniper förrän idag. Det vet man aldrig. De är fina, men de är små. Jag vill ge ett bra tips till ni som fiskar mycket och har mycket grejer med. Det här nya bordet för Rammouth
är super nice tycker jag. Det är monterat på ett vanligt fäste, ramfäste som du ser det. Sen det som är cool med det är lite det slutar lite grann så betena ligger nere. Sen har det här i hörnet har de magneter. Så du fiskar med wobblarna så fäster de här upp i hörnorna. Och sen har du liksom en ränna här var det ligger beten lite djupare. Det är ganska skönt att bara liksom kan plocka här när man håller på och fiskar och snabbt kan göra betesbyte och sånt. De ligger liksom hela tiden med näven. Super smidigt. Sen är det håller här man vill ha sätta i andra små tillbehör så det går att montera massa andra små saker på samma grej. Så det kan jag varmt rekommendera. Det är inte speciellt dyrt heller så det är en superbra pryl man kan ha till sin båt. Jag tycker det är dags för ett byte, Linus. Vi har fått absolut ingenting. Vi har ingenting på pappret. Vi har ingenting. Vi måste åka härifrån. Det här går inte längre. Vi får ner fiske på brantarna ner på grunden i den andra änden. Det är inget annat att göra. Tyvärr, det håller inte. Vi kommer alldeles för långt efter. Eller vi är ju klapp sist så det är bara ut och åka båt. Köra båt. 100%. Jag får ta den här hovjäveln. Så du kan prova lite jiggar. Fy fan vad roligt. Ja, fy fan. Ja, kolla drönaren ja. bara. Men då får vi ändå om. Ja, det är ju för jävla jobbigt alltså. Hova så många du kan. Men det är bara de dropshot-jiggarna som flyter. Ja. Så vi behöver inga piglet-tjäder alls. Ja, det gjorde ju saken ännu bättre detta. Men vi har ju en annan låda. Ja, någon. Ja, du fick ju ihop en liten samling nu. Det var trevligt. Ja, detta var vad man fick ihop. Det var lite kul. Jag har verkligen ingen aning. Jag har svårt, alltså... Vi har ju exceptionellt svårt, så... Jag vet inte, antingen så fiskar vi totalt värdelöst idag, vilket inte känns som. Men det är säkert något lag som har fyllt pappret med okej fiskar. Det kan ha råkat ramla upp någon riktigt fin fisk också, det kan det alltid göra. Men jag tror alla har det riktigt tufft. Jag tror det är fler än vi som inte har fyllt pappret idag. Om lunchrapporten visar att alla andra har fått mycket mer än oss, då är det ju bara att leta, fiska väldigt lite. Ja. Om det däremot har kommit upp jättelite fisk, vad gör vi då? Det vet inte jag. Inte jag heller. Jag har idag på mig ett par Leech Tarpoon, ett par premiumglasögon från Leech som tillhör deras absolut finaste modeller. Det här är ett par glasögon som är verkligen gjorda för fiske. De är slutna, alltså bågade lite för att sluta ögonen så att du inte får in något ljus från sidorna. Vilket gör att du får bort det här blänket i vattnet och kan lätt se följare framförallt. Jättefördel, men otroligt schyssta glasögon. Sitter som en smäck. Rekommenderas varmt. Bra där. Det är ganska bra alltså. Det är bra. Jag tar det ganska lugnt. Det är en gädda. En gädda? Nej, den har gått upp med den. Så. Perfekt. Så där kan man göra. Ja! De står ju och trycker verkligen längs botten alltså. Ja. Nu bytte vi strategiskt till en annan plats. Jag bytte från dropshotet till en kräfta igen. En piglet craw. Och ja, ni ser hur det ser ut. Det är så här det ska se ut. 570 gram. 570? Ja, det är en fin fisk. Det är bra. Ja. Ja!
Ja, jag har en. Du kan hova. Okej. Fan, är i hoven. Där bak. Det känns helt okej också. Ja, men det är säkert samma storlek då. Om den knycker på det där spöet så är det bra alltså. Allvarligt. Ja. Den här är tung. Den här är riktigt bra. Yes! Helvete vad bra. Hur fan Johan, det där är en stor abborre. Det är en kloss. Den där är riktigt stor. Oj, härligt. Bytte du till kräftan? Det kan nog fan... Riktigt. Så du får fan köra en såja sen. Perch on the zoner. Jag fick precis en fin abborre och Johan, han klippte en ännu finare nu. Jättefin. Den är... Jag kan den här vara på 1300. Ingen aning. 1340. Fan vad snyggt. Släpp tillbaka den lilla jäveln. Fan vad härligt. Hej och välkomna till Catch with Cares predatorstudie. Jag heter Adam Orre och ni kollar på abborrfemman. I produktionen så använder samtliga lag Lizard X abborrspön. Det är en spöserie som jag har designat som är perfekt lämpad för all typ av abborrfiske som man kan tänkas bedrivas inom våra gränser. Så checka in dem hos er lokala handlare. Vi har även tagit fram en superschysst abborrjigg som heter Pig Craw. Den råkar just nu i järnet. Finns i 6 olika heta färger som passar alla typer av kräftsjöar, även skärgård. Ypperligt gummibete. Vi har även en nyhet, Pigster, som är en ribbad, lite mera slimmad profil, topp abborrjigg som kommer lanseras på marknaden bara om några veckor. Vi har även en uppsjö av cool terminal tackle. Vi har massa coola hårdbeten. Vi har en drös med nya coola boxar från Mayo. CBC jobbar ständigt för att vara on top och leda marknaden med nya coola predatorprylar både för gädda, abborre och gösfisket. Glöm inte bort att hämta er Catch with Care produktkatalog för 2020. Den är späckad med nyheter och coola grejer. Och den här kan ni hämta hos er lokala handlare eller läsa den online. Länken finns i vår Instagram eller vår Facebook. Det är bara att kika in. Nu ska vi panorera över och kolla läget i just abborrfemman. Det där är bättre. Ja, den här är fin. Ja, det är bra. Snyggt gubben. Uff, den där är bra. På kräftan, Carolina. Crawdad, baby. Jag är helt säker på att vi har kommit på melodin. Alltså, de är inte stöten. Det gäller bara liksom att ta det jättesakta, låta betet hänga ovanför. När du känner att de är där och nyper, släpp efter lite tills du känner att nu har den sugit in betet och då sätter du kroken. Precis som Adam gjorde. Bra där Adam! Tror du att det är kräftätare eller? Ja. Ser ni på röda, kraftiga fenstrålar. Oftast orange här bak. Och det här är sånt pigment de får från att äta kräftor. Ibland kan man se att det sticker upp en liten klo eller något. Du skulle kunna skriva en bok om det här. Ibland ser man en liten klo. Ja, alltså trumman fick ju en på Piglet 8,5 cm på Carolina.
Och i hoven så spydde den upp en rejäl kräfta. Så att jag tänkte då instinktivt att klart jag ska fiska med en kräfta. Så att det åkte på en pig craw. Vår egna kräftimitation som är en kräfta med det karaktäristiska pigfacet. Och de här rackarna är ju likadant som Piglet och Piglet 8,5. De är fyllda med salt i bukdelen så att det gör att den går rätt i vattnet även oviktad. Jag valde att köra en lite större J-hook för att komma bak en del på betet så att man nitar dit dem. Jag kände mig på där liksom och tryckte ett par gånger och sen, vänta nu här, tjong, satt den. Så att det här är någonting som verkligen är jätteeffekt. Ja, nu har vi fyllt pappret med hyfsade fiskar. Fisket är avsevärt mycket sämre än vad det varit under träningsfisket. Och det säger ju verkligen ingenting. Men alltså, fisket blir ju inte... Fisket är ju aldrig densamma. Det är aldrig så att det kommer vara exakt likadant. Så att vi får ju försöka knäcka koden hur det är idag. CVC verkar vara på god väg att knäcka koden. Vi tar en titt hos Team Sporting som verkar ha koll på sina konkurrenter. Vi har nu åkt ner till södra änden av sjön, eller södra, men mellersta delen av sjön i alla fall. Och där har vi bland annat Böjda spön ligger här bredvid oss. Och sen är en vik lite längre upp ligger även Upplev och CVC ligger här mitt ute på och gör dem på någon grundflak. Vi vet vart folket är nu. Det var det att vi får fasken ingen fisk. Det är så ibland, men nu är det... Vi har haft det trögt. Och sen ännu mer trögt. Nu när de är så tröga också så är det lite småsvårt att hitta exakt vad de vill ha. Vi kör ju lite olika, lite kräftor och lite crankbait. Och, ja, jag kör med en klassisk jigg nu och det är ju Piglet Shad. Är det 10 cm. Det borde fungera, det liknar ju betesfisken, gör det. Om man inte vet vad de käkar eller vad de vill ha, då är alltid naturligt, brukar alltid fungera, brukar det göra. Men ja, idag verkar ingenting fungera för oss. Det vet fasken. Ska vi åka in bakom min... Ja. Du, så här är det. Du körde båt. Köra båt. Du körde. Jag skiter faktiskt i vildet. Jag har ingenting att säga. Nej. Jag har ingen aning vad jag ska säga till det här. Jag känner mig helt lost. Jag ska vara ärlig, jag tror inte vi kommer få en fisk godkänd idag. Tyvärr. Jag har inte sett något att likna fisk. Det är tur vi har röstan i båten och hoppas den är en godkänd fisk över 25 cm. Ja, men den startar på rätt bra ändå. Mm. Ja, den är ju rätt trött. Gäddejävel! Ge mig hjälmen! Det är inte sant. Ja, den släppte i alla fall. Det är inte sant! Ja, det är fan sant! Det var ju sånt klockrent abborrhugg liksom. Ja. Då kanske det var den jäveln som var på innan då. Ja. Ja. Det var inte kul. Det var inte kul, nej. Det var ju garanterat borre, kan jag säga. Men inget stort. Kan jag ändå ha tagit svansen på jiggen. Jag har satt den. Det är en liten abborre. Den ramlade av. Fan! Ja, men där var den i alla fall. Du kan kasta rakt in då. Nu så här. Fan! Är det bara... Eller, oj, jo kanske. Är han bättre? Jag får inte skoja bort något. Det kan vara grannstrider idag. Ja, han går tungt. Han stånkar väl? Eller? Nej, han dirrar. Den är bättre. Ja, bra. Det är ingen kilos. Papper. Det är bra. Ja. Ja, det finns. Det är ingen kilos, men det är en liten naggande god. Våran 5:e abborre. Har fått 5 abborrar på 2 timmar. Oj, nu håller de på att dröna här över. Kolla här då! Vilken snygging! Ja.
Sådär ja, nu måste vi ta mer. Mer och större. Ja. Har du? Ja, jag har. Men den här är kloss. Nå, det är bara. Ja, men skit i det. Fler där ute. Aj. Den där var riktigt jävla stor. Det är fler. Jag har kastat på dem. Jag måste ställa mig bakom dig. Där är de. Ser du dem? Men de är i rörelsen. Högg han vid botten? Nej för fan. Han högg på droppet. Det bara ja, visst är det. Stenhårt alltså. Hur kan det jävla klockrent? Hur kunde han inte sitta? Han satt ju på hur länge som helst. Fan också. Jag inte missa de där chanserna. Den var riktigt fan, tung. Det var så jävla grinigt så att vi ska missa varenda. Nu får det inte gå galet. Ta ett lugnt nu. Jävlar. Nu får det inte gå galet här. För det här är våran fisk. Ja, ta det lugnt bara. Jag ska bara släppa slivbromsen. Nu har vi fin på här. Yes! Ta ett lugnt. Yes! Fy fan. Kasta vidare. Så bra, Kasta så vidare. Bra, så bra. Så bra. Ja, det är en kilos. Nej, det är det inte. Är det inte det? Nej, han väger inte kilo. Så här ska de se ut. Och där är bra. Så här ska de se ut. Tog en piglet. Härligt. UV. Oj, de där är viktiga. Piglet Chad UV. Eller piglet UV. Jag har den! Fan. För fan, var med! Tänk på att inte släppa han bara. Nej då, jag skulle ha haft 2 hovar. Var med. Ja. Yes! Fy fan vad gud! Jävlar, ska de få se vad Östgötsk står. Kroka av den här, men vi måste väga och fort fiska. Nu så har vi hittat dem. Det var större individer i det här stimmet vi fick. Vi fick 2 av de minsta av dem tror jag. Ja. Jag tror det finns fler. Jonas 750 gram och min 7 hekto. Ja. Så men det är bra fiskar. Det är riktigt bra idag. fiskar. Så vi behöver bara ha några till. Som här. Så är vi med. Då är vi nog med, hoppas jag. Ja, det tror jag, vet jag. Men vi behöver en riktigt kickefisk. Men nu släpper vi i de här. Vi måste börja fiska innan vi tappar stimmet. Var med. Det är någon bättre. Den här kan du hova. Den här är också bra. Ja, den där är fin. Ja, i helvete ja. Ja. Batman. Vad sjukt det är alltså. Yes! Ja, den är jättefin alltså. Härligt. Gött. Härligt. Då sprutar de upp. Ja. Fullt papper. Kräftorna, de bara älskar kräftorna här. Kräftan är som försvunnen nere i gapet. Jag hittade en bra spot nu. Det verkar stå en hel del storfiskar också. 76, 076. 760. Vägde den 7. Fan vad bra. Vikt? 760. 760. Så ja, bättre. Jag vet inte än. Nej, jag tror inte att den är så stor. Nej, den här kan jag fan bara veva in. Den högg på så otroligt lång lina. Man blev starkare vid båten faktiskt. Vad sa du att de har blivit? Ja, draget. Det är väl jättebra. Så ja. 630. Sjukt. Då börjar vi tappa det. Ja? Då börjar vi tappa det rent storleksmässigt. Jag tänkte att de blir mindre och mindre. Ja, exakt. Jag släpper bara i den. Nice! Jesper heter jag, det här är Johan och vi spelar in abborrfeber.
Så ja, det ser bra ut. Det här är nog bra. Det här är nog jättebra alltså. Tror jag då. Det ser ut så på böjen på spö. Upp med den. Kilofisk deluxe alltså. Så ja. Yes! Det är abborrfeber. Det är ju galet. Fan vad nice. Få en kram. Nej, jag orkar inte. Jag orkar inte. Vad nice. Det är någon kilo fisk ja, också. Ja, det är det. 100%. Den väger typ 1,1, 1,2 eller något. Fan, nu kommer jag allihop i. Skitsamma. Ja, det är bra Jeppe. Alltså, det var det fan värt. Är du beredd? Fan vad nice. Ja, fy fan vad de smackar på alltså. Fisk. Johan. Han är inte så stor. Alltså vad ska vi byta ut nu? Jag har ingen koll alls. Nej, jag vet inte heller. 670. Ja, men det är nice. Vi har ju typ över 5 kilo. Nej, det kan vi inte ha. Jo, typ. Alltså vi har 1340, 1 och 1. Ja, vi är jävligt nära. Typ 4000. Innan vi är klar så har vi det. Va? Innan vi är klar så har vi det. Jo. Men vi har... Ja, jävligt bra alltså. Vilket race ni har fått igång, jiggar. Abborrarna flyger upp och vi bara måste kolla hur nära 5 kilos gränsen ni är på scoreboarden. Team Upplev och CVC har också lyckats fylla pappret men är viktmässigt inte i närheten av jiggar.nu. Men nu ligger vi liksom på norrsidan utav grynnan. Alltså grynnan är här? Ja, den är bredvid oss. Så det är uppåt, utåt eller neråt. Snyggt. Det här är en stor. Jag tar hoven. Ja. Jag fixar. Bra gubben! Akta mig Lina, akta mig också. Ja då, för fan. Boom, tjackalaxar bara. Om det inte är en... Nej, det där är en bra borre. En bra borre. En bra borre. En bra borre. Oj, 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 oj. Snyggt! Yes! Bra! Det här är ditt ställe gubben. Ja? Det här är mina andra kast. Ja. Snyggt. Men du bytte till en piglet? Ja, 8,5. Ice Shad. Som förra gången. Jajamän. Samma jigg. Nu vill jag ha min fisk. Ja, du ska få den. Vad kul. Spike it. Piglet 8,5. Ice Shad. 15 gram skalle. Och bara lyfta försiktigt. Och så sa det bara stomp. Coolt. Den ska ju kännas typ som en gädda. Då är den ju en sån här... Nej, den här är inte lika stor. Men jag hade ju en innan också. De står där nere. Precis som du sa Adam. Den här är fin. Den är fin. Den är fin. Yes! Ja, men Adam han fick en ruggigt fin fisk på 740 gram. Rätt djupt faktiskt, en bit ifrån stenformationen. Så att medan han släppte tillbaka den så fiskade jag på exakt samma ställe. Jag hade ett bra hugg innan och sen högg den här. Så att det är fler fiskar som stryker där nere. Riktigt kul. Och den här tog klockrent alltså. En Spike It Piglet 10. Se, där kommer han. Glöm inte bort att väga den där. Här då. 620. Ja. Perfekt. Ja!
Fick du? Ja. Är det mini eller är det? Det är mikro. Är det mikro? Det är en smölf. Ja, de tar dem i alla fall djupt, men de är ju otroligt små. Galet trögt. Ja, det är för oss i alla fall. Ja. Vi hittade ju ingen fisk. Absolut ingenting. Blankt papper på en halvdagsfiske. Det är ju i alla fall alla vänner. Jag som tyckte vi hade trögt igår. Jag vet inte vad vi ska kalla det här då. Det är säkert någon av de andra som har hittat det här. Ja. Fått ett bra gäng med fiskar. Det tvekar jag inte på en sekund. Det gäller bara om att hitta det, men det har vi definitivt inte gjort. Vad tycker du vi ska göra? Ska vi åka ner och fiska kande, eller ska vi åka tillbaka till den andra sjön och slicka kande, eller ska vi åka hit ner, eller vad tycker du? Jag tycker vi ska slicka kanterna. Får man ju någonting i alla fall. Någon gång borde det komma någon av storlek också. Ska vi sätta ner knuten så kör jag båten. Ja, men det är den ska man ha hela tiden. Det är magiskt. Och du tycker att jag tuggar? Va? Den kommer här. Det är ju ändå en godkänd borras. Snask och snask! Står här ute som ett pärlband. Titta på vilken skapelse. Den här väger fan 6 hektar tror jag. Look at the lens of it. Jag bryter ihop. Vad var det på den igen? Titta. Löst ut till läppen. Ja, precis in till båten. Helt underbart förlösande. En fisk på 750 gram. Supervacker. Så jävligt tråkigt fiske vi har haft. Och så äntligen så smäller till en sån här jättefin abborre till. Underbar känsla vi alla känner igen. Den fina borren markerar Team Sportfiske-gigantens första fisk på pappret. Ger man den. Och är det en halvtimme kvar? Ja, yeah. Får man den? Det får man. Thank you Lord! Thank you Jesus! Piglet Chad. Time Vampire. 20 gram skalle som man fick fiska väldigt sakta över botten. Den hög faktiskt ända här inne, men du vet, här är 13 meter djupt. Så det känns som man nästan står med jiggen och sen studsar den bort tillbaka. Man får liksom aldrig upp den. Så klick! Satt den här. Förlösen, så jävla gott. Nu har en halvtimme på så fångar jag någon till. Det är bättre 0 än ingen i alla fall. Och denna här fisken kan vara en av de största denna episoden. Tror jag faktiskt jag. Topp 3 är den. Lätt. Eller vad säger du, papegojan? Ja, jag tror någon har ju nog knipit någon. Ja, du är så tradig. Kan inte vi vara häftiga någon gång? Inte när man har fångat en fisk alltså. Danskens största, han har ändå räkfiskat här några dagar. Han har knappt fisk. Har du en? Nej, den klär fan av mig av. Alltså det är ju inte sant. Det är sant. Alltså de är bara... Alltså de... Fan, det är inte sant. De är bara på att pilla på grejerna. Fan. Det är sant. Det är sant. Det är ju magiskt. Bättre. Du, den där Var med nu. Jävlar. En kloss. Härligt. Den där är killing. Fan bra Håkan. Helt jävla insane. Jag måste veva in den här skiten. Vilken jävla klump. Smack, sa det bara. Alltså vad står det på min mössa? Snask. Snask, ja. Och vad är det i det är snask. Det är snask där i. Gud, fan, så skönt. Men den där hög nära båten, va? Fy fan vilken viktig fisk det där var. Ja, den där var fin du. Ja, fin fisk. 9 hektar.
Jag får hoppas. Eller 850 i alla fall. En höjning är det vilket fall som helst. Jättefint. En jättefin abborre, 940 gram tagen på piglet. Fantastiskt roligt. Vi har haft det kärvt idag, det var tufft, men nu på slutet har vi verkligen kommit rätt. Vi har hittat löjer, vi har hittat stora abborrar, så nu ska vi bara fortsätta. Hoppas vi kan uppgradera ytterligare här under eftermiddagen. Då jäklar är vi med. Nu ska den här fina abborren få gå tillbaka. Han stolkade på det. Ner med spöet. Nu. Nej, fan inte ner. Jag tar det lugnt. Ner med. Vänta, jag måste... Greja inte så mycket. Han drar. Ja, det är ju skitbra. Ja. Men är det gädda? Nej, det här är ingen gädda. Nej, ingen gädda. Det är en fin abborre. Bra gubbe. Ja, det där är, men det är nog fan över 6 hekto i alla fall. Vad är det som händer? Kolla den. Nej, det har blivit något. Inte riktigt lika stor som den Håkan fick nyss, men 7-8 hekto. Den är fin. Ja. 0,65 vägde den, va? Ja. Jättefin abborre. Det är en kräftabborre som står här inne över kräftbotten. Och så kunde de inte motstå en jigg. En piglet. Nu ska du få gå tillbaka, lille vän. Äntligen släpper det för Team Upplev som belönas med snask i hoven som Håkan så fint beskrev det. Några som däremot haft det riktigt svårt idag är Team Böjda Spön som jagar viktiga fiskar innan lunchrapporten. Så. Se för om det är nappar. Ja, det gör vi. Så här move egentligen. Bara försöka fylla pappret. Vi har någon fläck där vi fick ganska mycket fisk på reket, men bara smått. Men vi ska se om vi kan få några som går över minimigränsen 25 cm här bara för att fylla pappret. Små mackor. Den som gapar över mycket. Fisk. Ja, men det är lite. Det är pyttelitet. Åh jävlar, den var inte stor. Ja. Ja, jag fick en fisk innan lunch. Nu kommer Lubbe. Jiggar är heta. Hej, låt bli fjärde väggen. Du låter ju fan som han, det är det som en skrämmande. Det är min brorsa. Ja, du skulle kunna vara stand-in hos han. Prata om något vettigare. Varför man ska vara med i Sportfiskarna? Det är för att för det första så gör de mycket bra för fisket. Det är inte alltid det är så här bra fiske som vi har haft både ute i havet här och i sjöarna, utan vissa ställen är det ju typ utfiskat. Nej, men de gör mycket för fisket. Återställer lekplatser och bygger gäddfabriker och så har de ju en ungdomsverksamhet där barn får fara ut och fiska och ha det allmänt trevligt bara. Och så sen har de ju, är man med i Sportfiskarna så har man ju förmånliga försäkringar genom Svedea. Är man sportfiskare och man gillar att fiska så då ska man vara med i Sportfiskarna, tycker jag. Det är liksom en självklarhet. Så in och anmäl er och bli medlem. Ut och fiska. Ja. How does it feel? Nej, helt okej tror jag. Hov vill jag gärna ha. Det kan nog vara uppgraderingar ifall alla dagar. Så ja. Snyggt. Fan, det Den kan behövdes typ nu. Det är typ en... Vad fan hade vi? 670? Nej. Ja, jo, det var något sånt. Det här är typ en 900. 800 kanske. 76. 760. Ja, nice. Vilket härligt fiske ni har, jiggar. En fröjd att beskåda denna förmiddag som nu börjar lida mot sitt slut. Vad tror du, Truman? Hur har det gått? Jag tror folk har haft allmänt trögt. Vi har sett båtar fram och tillbaka. Sen kommer det alltid vara en eller två båtar som ändå pillar upp 5 riktigt fina fiskar, det tror jag. Men jag tror inte det har varit koncentrerat, utan det har varit någon fisk här och där.
Med lite tur så kan någon båt ha, och skicklighet givetvis, i snitt 8 hekto. Det tror jag. Vad säger du Adam? Vad tror du? Jag tror att det har varit tufft för de flesta. Inkluderat oss själva. Men som Trumman sa där, att något lag har ju faktiskt lyckats. Det är jag övertygad om. Ja, nu är det rapporter om en kvart. Vi kände liksom att ut på det stora flaket, vi hittar liksom ingenting. Än gädda och små fisk igen. Så nu har vi stannat i munningen till Edersunden. Som är mellan det här sjö, liksom ett sjösystem som är egentligen flera sjöar med sund emellan. Nu har vi stannat på kanten av Edersund, vi ligger på 7-8 meter. Vi får liksom försöka leta rätt på någon fisk någonstans. Inte en vettig abborre på hela dagen, eller på halva dagen är det ju så. Nej, det var botten. Låt det aldrig ta slut detta kastet. Låt det aldrig ta slut. Jag ska ha det i vattnet hela tiden här nu så... Eller? Jag kniper en här nu. Gör du? Nej, jag hade... Hade du en stört? Jag hade min chans igår. Ja, det var sista kastet i episod 3. Ganska nöjda är vi. Fiskat på som satan alltså. Känner liksom att man hakar på där uppe i toppen. Nej, det har varit en tradig dag, eller förmiddag i alla fall. Men ja, du vet, fiska, allting kan ju ändras. Vi har ändå fått en fisk nu, det är ju mer än vad vi hade för en halvtimme sedan. Och då betyder det att vi ska bara fånga 4 abborrar till och i samma storlek. Då vinner vi fan mig denna episoden också. Ja, snart dags för lunchrapport. Vi ska ta vårat sista kast här nu. Ja. Får vi se hur det går. Då gör vi det. Ta i nu gubbe. Jag tar i. Lilla abborren, kan du komma och ta den då? Kom och ta den då. Kom och ta den då. Nej, det kommer inte. Har du sett SM i gäddtjatning? Galenskaparna. Ja, då. Gäddtjat. Nu ska vi sätta oss ner och äta, Jonas. Ja, det ska vi. Gäddan, han gnagde på mitt blyhuvud. Nu är det paus tror jag. Nu är det paus. Eller vill du ta ett sista kast? Det blev inget sånt. Ja, det var ju faktiskt rätt skönt att få nu. Ja, det var ju typ 100 gram till. Ja, signalen har gått höll jag på att säga. Nej, men det är lunchpaus. Del 1 av den här dagen är det slut på. Och det är ett av de trögaste abborrfiskarna för oss som jag tror någon av oss har upplevt på väldigt länge. Jag vet inte, jag väntar bara på att få öppna den här och se resultatet från de andra. Jag vet inte, vi vet varken ut eller in just nu. Vi går helbet så här långt. Nej, man får aldrig ge upp. Det ska vi inte göra. Men... Såg vi på giganterna igår? Absolut. Sista minuten. Pang! Så är det. Så vi får se till att försöka göra något liknande i eftermiddag. Ja, fisket har minst sagt varit varierande. Intressant då alla fiskar samma vatten med samma prylar. Här kan man verkligen sticka ut och visa vem som bemästrar detta fisket. Jiggar.nu har en stadig ledning med sina 4920 gram, alltså 1,33 kilo mer än Team Upplev som följs av utmanarteamet CVC. Det känns riktigt bra. Fan vad bra alltså. Vi ligger verkligen helt rätt. Och Pigletron har varit överlägsen. Alltså, Den har varit grym. Den har varit helt sjuk. Ja, våran plan helt enkelt. Det är väl i eftermiddag att ligga kvar på samma spot. Och försöka uppgradera de där sista. Ja, det patrullerar ju stor fisk här. Absolut. Det visste vi sedan innan. Och det ser vi även nu på lodet. Så att nu vill man ju släppa i. Nu vill man ju fiska, men det får vi inte. Nu ska vi käka lite. Vi ligger 2 på 35,90. Vi ligger 1,3 kilo efter dem.
Ja, deras resultat är magiskt bra. Vi är glada över en andra plats just nu. Ja, det får vi vara. Men nu vi måste få 3 kilos för att komma ifatt dem. Ja. Riktigt jäkla bra gjort av Giga. Jättebra jobbat. Vi ska försöka nu att nagga er i baken lite. Jiggar har fått den på 1340 gram. Alltså det är de som har hittat dem, de har fått dem. Ja. Men jävlar i min lilla låda, jiggar alltså. Ja, men det är kul. Men jag sa det också. 1340, det är en stor jävel alltså. Det är ruggigt stort för att vara den här sjön. Men jag sa också att jag trodde att ett par skulle lyckas. Och det har de gjort. Men så ser vi också att det har varit svårt för 3 lag. Den stora upphämtningen börjar i nästa avsnitt, nästa vecka. Ja, det ska bli kul. Ni får hänga med och se om vi kan utmana butikerna. Vi måste steppa upp! Som fan. Ja, nu kör vi. Skål på det. Ja, det är grymt. Då ska vi inte fiska här i alla fall. Det är ju de 3 sämsta lagen har fiskat här. Supergrattis Jiggar. Detta här var ju faktiskt kul för att då är den inte död sjön, vilket vi trodde de hade rutinalbehandlat den. Vad gör vi för beslut på det här då? Ligger kvar där vi fick en fisk. Giga fick ju en fisk där också. Jag tycker att vi låter det stället vara åtminstone någon timme. Vi har legat där ganska nyligen. Så jag tycker vi gör som du sa. Vi åker ner och kollar det andra stället vi pratade om. Gör vi. Och så börjar vi där efter lunchen. Ja, men vi har i alla fall rätt med att det var de 3 som låg nere i botten. Det var vi i Bojdergiganten. Det är det ungefär som vi trodde. Och sen var det de 3 som vi trodde på topp också rätt. Fast Giga har fiskat fantastiskt bra. Bra jobbat. Bombibjörnar, ni kan. Fan vad bra. Riktigt bra. 1340, 1110. Jävlar vilka fiskar. 950, 760, 760. Stora saker. Mycket fina fiskar. Det är det. Duktiga pojkar. Vi tar dem i nästa. Ja, vi ska ni se århundradets största upphämtning, så finns chansen i alla fall nu. Så in och titta på nästa episod av Arbåda 5. För det kan inte bli sämre än det har varit nu, så nu tittar vi mot toppen. Nu ska vi in i matchen igen. Tack för att du tittade. Följ gärna Tackle Shop Productions på Facebook och Instagram och missa inte nästa veckas avsnitt när dag 2 ute på sjön ska avgöras.